övertygad om att han skulle bli ersatt av försäkringsbolaget. Men eftersom planet hade lämnat Arlanda i tid så täckte inte försäkringen den försenade ankomsten. Så innan du sticker iväg, hör med resebyrån vad det finns för kompletterande försäkringar för din resa. Kolla också vad som ingår i din hemförsäkring eller om du kan uppgradera den. I Kunskapskanalen menar man att ätstörningar kan försvinna om man fokuserar på annat i livet än just själva maten. Att besegra matdemonen i Kunskapskanalen strax. I like the way I am. And even though it might help me when I'm older, I'll still be able to do stuff like you, just different ways. Jag tänker, oj, hur mycket mat vi slänger. Ja. Om någon slänger någonting så kommer jag ta upp det ur soptunnan och så måste man ta upp det. Eight suspects were arraigned this weekend, aged 14 to 17. It was my youth. It was 7 years of my life. That whole prison term happened. It was a reality. We really went through that. Musik komponerad av en datamaskin. Det låter så här. Det var liksom mycket kläderna och det faktum att man gärna vill ha ett elektroniskt instrument. Det var den elektroniska revolutionen. Den svenska elektroniska scenen. Nu och då. Först gången träffade Sebastian Ingrosso, var 2 år gammal. Hans pappa och jag gjorde lite teknoexperiment. Ström mot folket, fredag i 2:an. Detta tycker du och många andra är musik. Det latinska modet är i fokus om 45 minuter då fashion tar oss med både till New Yorks glamorösa modevecka och bakom kulisserna på West Side Story. Men det är efter veckans upplaga av Debatt. Välkomna allesammans till Debatt, för nu blir det åka av. Sveriges största nöjespark har en reklam i år som har fått grekerna att slå bakut. Och kungen, ska han härma Holland och genast lämna kronan till Victoria? Eller kan han regera livet ut? Och sen är det platsbristen i vården som också är ett ämne här ikväll. Här sitter bortglömda patienter sida vid sida med avhoppade läkare och alla vittnar om en sjukvård i fritt fall. Hur går det ihop med Sveriges toppnoteringar vad gäller cancervård och hjärtinfarkter? Då var det alltså Liseberg. Det låter ju skojigt, så är det tänkt. Men i år så har parkens reklamkampanj fått enorma svallvågor. Så här ser den ut. Vi tittar här. Ett storgråtande barn som inte får gå på Liseberg, får man förmoda, och istället tvingas åka till Kreta. Då har Kretas handelskammare och turistnäring vänt sig till den svenska ambassaden i Aten. Grekisk TV har gått ut på gatorna och fångat väldigt många upprörda röster. Och du, Panos Papadopoulos, exilgrek, baddräktskung får man kalla dig, du hann väl knappt se den med egna ögon innan dina grekiska vänner hörde av sig och var rasande på detta. Under samma dag så fick jag flera samtal, först från olika affärsbekanta i Sverige. Och de undrade om jag hade sett reklamen. Jo, jag har sett, men ja, men titta på det. Okej. Några timmar senare så kom några e-mail från Grekland. Och på eftermiddag så fick jag ett par samtal från Kreta och Aten. Och det samtalet satt igång mig för att de undrade om vi i Sverige har blivit plötsligt fientliga mot Grekland. De såg det som ett angrepp. Ja, som jag skickar ut den här, den har fått nog tv-tid. Ser den på annat håll. Då såg jag vadå? Och då tog fram reklamen och tittade på det. Och då kunde jag se att det är lätt att misstolka det. Vad kände du då? Var det en förolämpning? Det är så att när man sitter här uppe så tycker man att det är väl inget speciellt. Men i Sydeuropa som genomgår en enorm kris och folk har det väldigt, väldigt svårt, va? Och de har blivit, vad ska man säga, förnedrade under lång tid. Själva folket. Om man håller isär staten
politiker och själva folket. Så förnedrade de, och då kom detta det ovanpå klart, alltihop. Ja, liksom. De tänkte att varför igen? Varför igen? Kent Kirorf, marknadschef på Liseberg. Varför skulle grekerna ha det här käftsmällen nu då? Vi såg det inte så. Det är ju faktiskt så att vi älskar Grekland. Och inte bara Grekland och Kreta, det är ju även Mallorca och Italien. Utan vi lyfter ju fram någonting som är de tre kanske mest populära resmålen för svenskar. Så detta var en kärleksförklaring? Ja, faktiskt det. Och vi vill jämföra oss någonting som är, tycker vi då, nästan lika bra som Liseberg. Så det är egentligen grunden. Det är inte att vi tycker att det inte är bra, tvärtom. Vi tycker ju att Kreta... Grekland, men det står ändå, ni använder ordet tvingas åka. Det känns ju inte som någonting som man gör så här frivilligt och för att man älskar det. Ja, men det är lite så det är, att en del tvingas åka till Grekland, men får de välja själva barnen så tror jag att de väljer Liseberg. Det är liksom den tvisten vi vill ha på det. Och sen är vi ledsna såklart, om ni är ledsna. För det vill vi inte. Gick för den inte tvisten? Det reklamen. Nej, men jag förstår poäng med reklamen. Va? Men hade man gjort den reklamen för 5 år sedan, då hade inte någon reagerat på det. Men nu menar du, för Grekland genomgår ju en kris, det vet vi ju det är alla. Så att om man ska visualisera problemet, va, så har man infektion i hela kroppen, sår överallt. Va, så finns det vissa områden som man är fläckfri. Va. Då är man rädd om dem. Va. Så att man har bara en turistindustri i Grekland som fungerar väldigt, väldigt bra. Och det är klart, de undrar varför detta händer. Va. Så att det är inte konstigt. Va. Nej, det är ju verkligen inte bara Panna som har blivit upprörd. Det är ju ett helt... En hel nation på något sätt som har... Vi har fått många samtal både från greker och från... Och det är också vänt på lite grann. Det finns faktiskt känt resebolag som specialiserar sig på resor ner till Grekland. Man har vänt på det och gör en glada barn-rabatt. Är man på Liseberg, går man på Liseberg och visar upp någon form av kvitto att man har varit där, då får man en rabatt om man bokat till Grekland. Så att, no, de har ju hängt på här och vill göra något kul av detta. Så att det är lite grann av en spin. Ja, en liten spin. Och vi trodde ju aldrig att det skulle ta sån här fart. Aldrig. Är det något du ångrar eller är du... Nej, faktiskt inte. Vi tycker att reklamens syfte är att väcka uppmärksamhet och att hitta någon form av tanke och att man ska le åt det. Ser du humoristiska i det? Är det det vi vill? Ser du humoristiska? Nej, det gör jag inte. Va? För att det måste vara väldigt, väldigt försiktigt. Va? Om vi skulle ta bort Grekland, Italien och Spanien från reklamen, man skulle sätta Stockholm eller man skulle säga Skara Sommarland eller Gröna Lund, vad hade de gjort? Hade inte varit samma. Du tror inte de hade kunnat skratta åt det heller? Det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Men för du vill egentligen att man ska dra tillbaka den här reklamen? Självklart. Självklart dra tillbaka den. Mm. Mm. Så det är inte sådär att... Eller ändra budskapet. Mm. Sätta ett positivt ord, eftersom de älskar Grekland i Spanien och så vidare. Sätta ett positivt ord framför det gråtade barnet. Ja. Paul Eneroth, din byrå har gjort reklamen. Yes. Blev det som ni tänkte? Ja, det blev känsloladdat och så. Men jag läste det rätt sorts känslor. Men jag läste lite om i grekiska, fick översätta vad artiklarna i grekiska. Där har ju media gått ut med en helt annan bild och skrivit rubriker som är annan vinkel, men sen när man läser längre ner så förstår man, då ser man hela kampanjen. Så jag förstår att de blir upprörda när de får det budskapet från grekisk media. Men var det är det en lyckad kampanj som du ser det? Är detta någonting som ni kommer att ha? Ja, det vet vi, är mitt i kampanjen nu. Vi vet ju inte det ännu. Vi kommer ju mäta sen efteråt. Och men jag tänker hur du känner av det. Man känner väl av i luften som reklamare? Ja, det är ju engagerat. Det är engagerat och det är en debatt. Och, det är ju... och engagerat är bra? Och debatt, ja, debatt är bra, det tycker ju jag. Ja, men det är ju, alltså, som du sa, att du höll upp när för länge i tv-rutan. Det är ju en grej. Och vi sitter här och Liseberg sitter ju här. Och till och med du får med ditt, också ditt namn i media, så det finns ju klart. Men han ville ju att ni ska dra tillbaka den här. Det funkar, det är liksom, den är over the top, den är, ja, men det är ingenting. Smaklös. Vi tycker inte att det handlar någonting om att klanka ner på Grekland. Vi hyllar det för Kreta och Mallorca och Italien är de största resemålen. Det är ju precis som du säger, det används ju andra länder här. De verkar inte ha reagerat likadant på oss. Italienarna. Ja, jag har hört tvärtom, va? Det är flera som har reagerat på det. Även där? Ja, självklart. Men kanske grekisk media har varit lite snabbare. Va? Därför att Grekland kanske har en större kris och haft lite längre period. Va? Än vad Italien har varit med. Är det så att vi inte riktigt förstår det, inte tagit in hur djup krisen är? Det är alldeles rätt. Det handlar väl om... Vi är långt borta från verkligheten. Vad det som pågår i Sydeuropa, det vi är inte medvetna. Vi är inte en promille. Va? Vi måste vara lite mer ödmjuka, lite mer mänskliga, lite ställa upp för varandra.
är ju en stor familj. Det är inte dam och vi. Mm. Det är på det sättet vi agerar. Giuliano, du är italienare och bor i Sverige. Ja. Vad tänker du kring? Ja, för det första skulle jag säga till honom att det finns inga barn som börjar gråta för att de ska åka på semester till Grekland eller Italien. Det kan jag garantera er. Sen för Lisebergens skull. Det är ju deras reklam. Liksom. De vill ju gärna ha barn på Liseberg. Så enkelt är det. Men du blir inte stött av att de använder... Aldrig för fem öre, nej. Varför inte då? Det finns ingen anledning. De överdriver. Jag tror att de har blivit påverkade av massmedia. Precis samma som det händer här i Sverige. Det är massmedia som pumpar upp. Så enkelt är det. Känner du dig påverkad av grekisk massmedia? Nej, för att det var inte grekisk massmedia som ringde. Va? Det var folket, turistindustri som ringde och så undrade varför har vi en sån kampanj mot vår turistindustri. Det är det som är. Ann-Marie Pendrell, du har också reagerat på kampanjen, men kanske på ett lite annat sätt. Ja, först reagerade jag och hoppas att den här reklamen går över. Och sen kom jag... Vad var det då som var... Ja, men det är ganska negativt att se ett stort ledset ansikte och sen kopplade till Liseberg som jag har fått möjlighet att använda som ett fysiklaboratorium och Science Center. Ah, okay. Fantastiskt. Men det gick inte över. Och jag kom också plötsligt ihåg när jag för länge sedan gick från Liseberg, då var det väldigt ofta jag gick med ett barn under varje arm, gråtande och trötta, för de ville inte gå hem, men de orkade inte längre. Så det väcker fram de här känslorna. Och sen kan man ju fundera på, jag jobbar alltså med skolkontakt och stöd till lärare som Nationellt resurscentrum för fysik. Och jag vet ju att många lärare upplever att inte alla elever har råd med allting. Man får ju inte ta betalt för utflykter, men det är ganska svårt för elever att komma ut. Så att det här slår inte bara mot länder i södra Europa, det slår också mot barn som har det svårt. Vad tycker du om Kent och Paul här då, som tycker att det här är, funkar bra? Jag tycker personligen att detta är ett annonshaveri. Det finns flera annonshaverier man kan gå in på. Men jag skulle vilja säga lite grann till. Det finns ju en aspekt på Italien som har dykt upp i Facebook-tråden som är att somliga barn faktiskt utvisas till Italien och tvingas åka till Italien. Oh, okay. Ja, men det blev... Ja, ja det blev... Ja, men det ett finns... sidospår där. Men, nej, men det är inte ett annonshaveri. Vad tänker ni kring det där att vissa barn, Paul, du, när du tänkte ihop det här... Alla kan ju inte, det är ju inte så att man väljer mellan Grekland och Italien och Liseberg i alla familjer. Nej, det kan, nej ekonomiskt menar jag att det är så. Ja, det vet man ju. Men det är ju en... vi är ju vana vid att man ska... Jag tror att det är ansiktet som är med ledset barn, det är det som provocerar och drar igång. Och så där. Men om det är någon som håller upp en dyr produkt och är glad, jättedyr produkt... Hade den funkat? Den säger man ingenting om. Om det är en hel familj som är lycklig och står i skidbacken i Åre, kom och res hit i Åre. Det kostar 30-40 000 kronor. Men de får inga frågor om det där har inte alla råd med? Och nej, så, det är bara skillnad där. Det är ändå, jag tror att det är det här ledsna ansiktet som gör att man får igång en engagemang. Men egentligen reklam överhuvudtaget är... Det är ingen reklam till barn. Alltså, det är ingen reklam som är riktad till barn. Det är föräldrar som ska betala för att åka på skidbacksemester. Mm. Det är inte barnen som väljer om de ska åka dit eller inte. Nej. Och det är ju barnen som kommer stå i busskurerna och se de här reklamerna och känna att vad är det här? Varför åker inte vi till varken Kreta eller Liseberg? För Victor, du blev så här när du såg detta så du gjorde liksom en alternativ affisch. Precis. Vad var det som väckte dig då? Nej, men det är väl just det som jag är inne på, att det kommer ju vara både föräldrar och barn som står i de här busskurerna över hela stan och över ser dem. Landet. Ja, kanske till och med över hela landet, det vet inte jag. Jag har inte varit runt i landet nu, men det kanske är rikstäckande. Vad svarar du på det då, Paul? Nej, jag tror inte det är så. Jag tror inte det handlar om det. Utan jag vet att precis... Men vad handlar om barnen ser det här? Nej, men barn blir ju så... Alltså, barn blir ju upprörda och när de blir upprörda för ingenting. I morse ska min dotter grät ju för att jag skulle sätta på henne röda tights istället för rosa tights. Hon blir bara... Men är detta en vettig kampanj? Så är det ju. Ja, men det känns det som att du lever i en ganska lyxig värld då. Kampanjen är för föräldrar. Det är föräldrarna som går till Liseberg. Ja, men det är ju föräldrarna som gör det, så det har ingenting med det att göra. Om din dotters största problem är om hon ska ha röda eller rosa tights på morgonen, så är det ju fantastiskt för dig. Men det finns ju barn som deras största problem är att det finns ingen mat hemma. De har inte råd med vinterkläder, de har inte råd med glasögon, de har inte råd med skit. Och de är ännu mindre att åka till Liseberg. Ja, vad är det för skillnad då om det är någon som står och har ett stort leende och säljer en produkt som man inte kan ha råd med? Vad är det för skillnad menar du då?
Nej, men det, alltså, då... Varför blir inte barnet provocerat av det? Nej, för att jag tror inte det anspelar. Det är åtminstone, de behöver inte se sig själva. Du borde vara ledsen nu. Du borde vara ledsen för att du inte för att du ska åka till, för att alla andra barn blir ledsna när de får åka till Kreta. Du får inte ens åka till liksom till ner till stan typ. Och ändå ska du vara glad. Du ska vara stark. Du ska stå upp för dig själv och vara ett stolt människa. Jag tror du kan ta det resonemang exakt i och sätta det på vad som helst. Det, jag vill bara, men det, innan exakt, vi slutar, man kan sätta det på vad som helst. Ja. Men det är ju det som är oansvarslöst av er att göra reklam och att sen bara det här kan man applicera på allt. Man kan vissa röstar på Sverigedemokraterna och det är ju, får ju de göra. Men det betyder inte att det är rätt för det. Eller förstår jag mer, man kan ju applicera precis vilka teorier som helst på det. Det är klart att vissa kommer tycka att det är roligt, vissa kommer tycka att det är tråkigt, men det är barn. Det, liksom, de ska inte behöva... det har ju väckt upp väldigt mycket känslor och det har kommit en massa krav på att ni ska dra tillbaks kampanjen och också kompensera barnen. Alexandra Pascalido skriver på vår sajt idag att ni borde ge alla barnen gratis dag på Liseberg. Är det en utmaning du vill anta? Det är en utmaning, men vi kan inte ge alla barn gratis dag på Liseberg, men vi jobbar väldigt mycket med de här frågorna. Vi jobbar mycket med frågorna om... Men funderar ni på att ha någon slags extra kampanj just på grund av de känslor som den här reklamen har väckt? Det har jag inte... Det har vi nog inte det tänkt på. Det kommer ingen som beskyddes nu i alla fall. Vi jobbar mycket med frågorna, CSR-frågorna, att de barnen som har det tufft, att se om inte de kan få en möjlighet att gå på Liseberg. Och grekerna, Panos, vad vill du ha för deras skull? De har redan gått ut och sagt att de har inget emot Kreta, Italien och Spanien och så vidare. Va? Men jag skulle ändå se att de drar tillbaka kampanjen. Eller byta ut dessa ord, men något annat. Okej. Okay. Stort tack för att ni var med i debatten. Vi går vidare i programmet. Tack så mycket. Samma dag faktiskt som en del svenskar stod på Borggården och hurrade för kung Carl Gustav på hans 67-årsdag så gick holländarna man ur huset för att hylla sin drottning Beatrix som abdikerade den dagen och lämnade kronan vidare till nästa generation. Och nu reses det sådana krav även här. Katarina Hurtig, mångårig hovreporter. Varför är det dags för kungen att pensionera sig, tycker du? Ja, krav och krav vet jag inte. Men det här började, de här tankarna, när jag var en ung och väldigt dum hovreporter. Nyutexaminerad här från Journalisthögskolan i Göteborg. Hade förmånen att få börja resa med kronprinsessan Victoria. Och jag hade liksom inte riktigt förstått varför en kungafamilj, vad man skulle ha dem till eller vad det var bra för med monarki. Så jag ville ju veta allt. Så jag frågade henne då, hur känns det här? Och, känns det konstigt och fantastiskt att en dag ska du bli landets drottning och så? Och då tittade hon på mig och sa, ja, det känns inte så himla roligt för att det betyder att min pappa inte finns längre. Hon kunde ju byta tungan av sig, men istället så ledde det här till... Du tänkte att det kunde vara en lite mysigare övergång? Ja, det ledde till lite tankar där. Att i alla andra jobb är det ju så att en befordran, det innebär ju en glädjens dag och lite extra i lönekuvert kanske och hurrarop och sådär. Men för kungligheter är det ju faktiskt så att den här erfarna personen då försvinner och inte kan lämna vidare något av sitt livsverk då, genom goda råd och annat. Så jag tänker mig så här att kungen skulle kunna fungera som en supervisor, en rådgivare, en kanske ganska dedikerad morfar. Tycker du på något sätt att han börjar tappa stinget som monark? Nej, jag har inte sagt att jag tycker att Karl ska kliva av tronen imorgon. Men jag tycker att man bör titta lite ut hur det ser ut i de andra kungahusen. Jag har haft förmånen att följa även dem. Och tycker att det här med att abdikera till förmån för den yngre generationen kanske inte är en så himla dum idé. Men det tycker du, Henrik S. Järrel. Du är royalist ute i fingerspetsarna. Och du vill inte ha något byte på tronen? Jag tycker det inte finns anledning för kungen att abdikera av flera skäl. För det första så ingår det inte i den svenska traditionen eller i den bernadotska. Det kan man väl bryta med lite grann. Vi hade inte kvinnlig tronföljd för några decennier sedan. Men det har inte varit tågordningen i vårt land. Utan bernadottarna har dött på sin post. Alla de hittillsvarande. Och tittar vi Victoria för det då, som tittar hon vi längre tillbaka i historien så har vi inte haft så många abdikationer. Drottning Kristina abdikerade. Hon konverterade till katolicismen 1653 eller något sånt där. Flyttade till Rom. Och det är en av de få abdikationer vi har haft. Men det finns några till. Men är det ditt starkaste argument? Det har inte gjorts förr och det ska inte göras nu heller. Nej, alltså traditionen talar mot. Den andra viktiga omständigheten är att jag anser att småbarnsföräldrar bör vara med sina småbarn.
Och kronprinsessan och prins Daniel, de är småbarnsföräldrar. De kanske får tillökning. Och då tycker jag att det finns anledning för dem att få tid att umgås med sina barn ömsesidigt. Vad säger du om det, Katarina? Ja, jag tycker kanske inte att kungen ska, som sagt, lämna företräde i dagsläget. För de kommer alldeles säkert få tillökning ganska snart. Men däremot så tycker jag att det kan finnas ett värde i även att kungen kan vara inte bara en rådgivare när det gäller monarkin och de frågorna. Utan han kan väl vara en i allra högsta grad väldigt aktiv morfar och kan vara barnvakt. Och istället för att Victoria då vikarierar för honom som statschef, som det i nuläget är, när han är bortrest, så skulle det kunna bli tvärtom. Och då blir det ju dessutom Victoria som håller i plånboken och fördelar pengarna över rikets finanser. Nej, det gör ju inte hon ändå. Men, alltså, statschefen fördelar väl appanaget på de övriga medlemmarna i kungahuset. Det ena behöver ju inte förskjuta det andra. Kungen kan vara både morfar och coach och allt möjligt, även om han fortfarande är kung till sin äldsta dotter. Jag tror inte det är något behöver utesluta varandra. Vad tror du om PR-värdet då, Henrik? En annan sak, och det är det tredje argumentet, och det är nämligen det att ju längre kronprinsessan får startsträcka på sig, ju mer lär svenska folket känna henne och hon svenska folket. Det är folk som hon ska så småningom företräda som statschef. Och när då vi erinrar oss att nuvarande kungen fyllde 67 häromdagen, du var precis så gammal Gustav den VI Adolf var när han fick efterträda sin pappa Gustav den V 1950. Och då var han vorden folkpensionär och en mycket väl inarbetad person att ta över den svenska tronen 1950. Och kronprinsessan kommer säkert att bli en alldeles utmärkt statschef så småningom. Ja, men hon är ju otroligt populär. Kungen har gjort ett utmärkt jobb och utvecklats fantastiskt då, med tanke på att han inte ens var fyllda 30 när han fick den. Men Katarina, det är ju en väldigt populär kronprinsessa vi har. Hon är populäraste makthavaren av alla svenskar, tror jag, och medan kungahuset dalar i popularitet i mätningarna. Skulle det höja PR-värdet och göra ett tronskifte? Jag är alldeles säker på att hon och prins Daniel kommer höja PR-värdet hur de än gör i takt med ålder och med tid. Och det har inte med att göra när hon, eller hur hon tar över. Vad säger du om kungens lite skandalfläckade, ja, i alla fall? Det är väldigt lite av det som är belagt med sanning. Det är mycket spekulationer och en hel del kommersiella spekulationer bakom de här bokutgivningarna, tror jag också man vågar påstå. Nej, alltså kungen, man kan säga att monarkin har inte tappat så mycket värde. Enskilda medlemmar av kungahuset har i popularitetsgrad fått vara lite svängande. När du säger enskilda medlemmar så är det ju faktiskt så att just kungen ligger lägst. I vissa mätningar, ja. Men alltså monarkin som statsskick har inte tappat lika mycket som vissa enskilda medlemmar kan ha gjort över tid räknat. Men kungen har mycket väl möjligheten att revanschera sig också, om det skulle vara så. Och jag erkänner kungprinsessan är väldigt... Mona, jag vet du som sitter framför här, du vill absolut inte... Du tycker man ska lämna kungen i fred och sluta prata om det här? Ja, eller? Hela frågan är helt befängd faktiskt. Och bara för att Beatrix nu, de har en tradition och att abdikera. Vi har inte den traditionen, precis som du säger. Men det menar jag inte att vi ska vara gammeldags och inte ändra på någonting. Men, du tror inte heller att Victoria är rustad för att ta över? Absolut, men vi har inte den traditionen. Och jag tycker det är en stor förelämpning mot vår kung idag. Att man ifrågasätter varför han ska kliva åt sidan. De gör ett fantastiskt jobb. Victoria behöver också en längre startsträcka. Så att jag, är det du vill göra? Förelämpa kungen, Katarina? Jag tycker han är en utmärkt monark. Du började ju med att säga att du har följt Victoria mycket, vet om hon vill göra som du säger och ta över om något år. Jag vet att Victoria vill ha några år som småbarnsmamma och få vara med sina barn, absolut. Men jag kan tänka också att det inom ganska, inom ett decennium eller så ser ju saken annorlunda ut. Okej, tack så mycket. Tack så mycket. Då kanske du kan vara nöjd också, Henrik, om ett decennium. Ja, det finns inte nog med platser på svenska sjukhus. Vi har alla sett bilderna av akutsängar på rad i korridorerna eller hört historierna om kvinnor som portas vid förlossningsklinikerna och tvingas föda barn på annat håll. Det har varit barnmorskeuppror under vårvintern, det har varit sjuksköterskeuppror och vi har sett läkare som lämnar yrket i protest mot förhållandena. Stefan Brandt, känd från tv som en engagerad och erfaren läkare. Du är en av dem som inte tycker att det går att jobba längre. Nej, jag har helt enkelt fått nog av
det som sker och har skett under de senaste 10 åren inom akutsjukvården framförallt. Men just som du säger, ja, jag kan inte se det här längre. Jag kan inte palla med den dåliga kvalitet som finns och att vi borde ha bättre möjligheter i det här landet att sköta patienterna. Jag mår dåligt. Jag går hem varje dag och har gjort under lång tid och sett, känner mig inte nöjd. Jag hinner inte med. Ingen hinner med. Vi är underbemannade. Vi saknar i princip ständigt vårdplatser, precis som du säger, inom akutsjukvården. Samtidigt har vi en fantastisk spetskompetens på och gör väldigt mycket bra. Men just den här stora sjukvården på oss äldre, socialt svaga grupper, det är de som drabbas enormt av den här situationen vi har med ständiga neddragningar. Kostnadseffektivitet har vi hört sen vad var det? Minns du den dagen du tänkte, nej men nu, vad hände? Ja, nej alltså, jag har egentligen försökt i omgångar komma tillbaka. Jag har sagt upp mig en gång tidigare från Akademiska sjukhuset och nu senast i Enköping och gett en chans. Jag har jobbat aktivt på alla sätt och vis, försökt gå igenom murar av landstingspolitiker, ledningar och verkligen försökt få upp de här och då svara bara med floskler och så vidare. Och ja, det ser inte bra. Jag har hört. Då har vi med Birgitta Rydberg, du är ju representant för landstingen här idag. Du är landstingsråd i Stockholm men du sitter också i styrelsen för SKL, Sveriges kommuner och landsting. När ni tappar en sån här kompetent, erfaren läkare? Ja, det är tråkigt att Stefan inte vill arbeta vidare. Men sjukvården har aldrig haft så många läkare och så många sjuksköterskor tidigare som de har idag. Vi ökar faktiskt för varje år personalen. Vi ökar pengarna. Men det finns ju problem och det finns möjligheter. Sjukvården idag har väldigt bra resultat. Även om man jämför med internationella resultat så ligger vi bra till. Men ibland så kommer äldre i kläm för att vi har en vård som inte fungerar för de äldre framförallt. Idag är det ganska svårt att få hembesök. Vilket gör att många äldre när de blir mer och mer sviktande så kommer man in på en akutmottagning. Men man kanske istället skulle efter ett hembesök av doktor få komma in direkt till en geriatrisk klinik. Och där få mer anpassad vård. För kommer man in på ett storsjukhus, då är det i konkurrens med bilolyckor och andra stora trauman. Vi kan också se tror att många du att man kan lösa det så, Stefan? Man bara dirigerar om med patienterna? Man försökt under, landstinget har försökt med det här under många, många år. Precis samma sak om man har sagt många år. Primärvården ska ta hand om det, vi ska poliklinisera det här. Och det fungerar inte. Och du säger att vi har en kvalitet som skulle vara så bra internationellt. Och det håller jag med om. Inom cancervård och allting, vi ligger på topp. Men vi har också väldigt många gamla. Och majoriteten av de som finns på vår akut och som vi har problem med, de är äldre och multisjuka. Och de tar vi hand om som rent ut sagt skit ibland, vilket är hemskt. Och man mår dåligt och alla inom vården känner den här hemska situationen där vi inte pallar med. Vi ser det här, vi gör allt vi kan. Men det har nått en gräns nu. Vi är någonstans där vi inte klarar av. Och du säger det själv. Vi har de här patienterna som vi inte riktigt klarar av. Och det ska vi inte behöva ha. Och dessutom är det så här, vi har fler läkare. Och då kan man ju fundera på, vi har fler sjuksköterskor, lägger in mer pengar. Då kan man ju fundera på, vad gör ni för fel? Jag undrar till och med om ni klarar av det. Vad tänker du att du gör för fel? Ja. Eller alltså, gör du något fel? Många patienter som vårdas i våra sjuksängar, de vårdas där på grund av att det har varit en vårdskada eller att de har läkemedelsbiverkningar. Vi vet att 20-30% av de patienter som kommer till en medicinklinik, de kommer på grund av biverkningar av mediciner. Alltså vi har inte lyckats ställa in dem korrekt från början på mediciner och hantera biverkningar. Att vården har blivit farlig för dem? Det är vården som har gjort dem. Ja, alltså de här patienterna tar ju plats i en sjukhussäng. Och likadant patienter som får sårinfektioner eller trycksår eller urinvägsinfektioner blir också kvar på sjukhus. Vi vet ju att varje gång en vårdskada inträffar så blir patienten kvar i snitt 6 dagar längre. Så skulle vi bli bättre på en del rutiner i vår sjukvård så skulle fler patienter kunna undvika att behöva ligga kvar i sin sjuksäng. Jag vill säga välkommen till John Brun. Du är inte gammal. Nej. 21. 22 snart. Snart 22. Ja. Och jag tror nästan inte man kan tänka sig ett värre, en värre vårdskada eller vad man nu ska kalla det. Men du bröt foten förra sommaren och hamnade på sjukhus. Ja. Opererades och gipsades som du skulle. Fick mycket mediciner och blev sen lagd på... På kirurgen fick jag ligga först. Och då var jag opererad andra dagen där. Sen var jag nedskjutsad till till onkologkliniken. Och där hade doktorn redan varit och rondat. Men onkolog, det är cancer, så där låg du på grund av platsbrist på precis. Där du skulle varit. De hyrde in sig där i ortopeden. Men då så gjorde de inte ronden först dagen efter. Och då upptäckte de att jag hade
compartment-syndrom. Det måste du säga till oss andra vad det är. Det är när muskler och sånt tinar bort och får inte tillräckligt med blod eller syre. De ruttnade dina muskler, var det inte så? De tinade bort. Gjorde de inte för den här kontrollen för tredje dagen, då var det redan för sent och tvungen att plocka bort det. Tyckte inte du att det var konstigt att ingen kom på rond de där dagarna när du låg? Jag var ju så pass neddrogad så att jag hade typ ingen aning om vart jag var eller riktigt så där. För nu man ser ju att du har ett stöd för foten. Kommer den någonsin att bli som den var? Nej, det kommer inte bli 100. Jag har ju droppfot heter det, så när foten bara hänger så här. Jag kommer få gå med en stödskena hela livet. Och den förklaring du har fått från Linköpings lasarett, universitetssjukhuset, är att du glömdes bort på grund av platsbristen och resursbristen. Ja. Och jag ska bara säga att de inte är här, men vi har ju, den historien är ju bekräftad, att det hade antagligen inte hänt dig om de hade haft rätt plats. Precis. Birgitta, nej, det är ju ett stort problem om patienter hamnar på en annan klinik än där man har de specialister som kan ett sjukdomstillstånd. Och jag tycker det låter oacceptabelt att man glömmer bort en patient. Det får bara inte men det har komma. Hänt. Ja, det är oacceptabelt även om det har hänt. Men jag menar, det var ingen olycka eller så, utan det var platsbrist och resursbrist, säger sjukhuset själva. Ja, men skulle vi minska vårdskadorna, minska läkemedelsproblemen, att fler patienter får vård i geriatriska enheter och inte behöver in äldre på storsjukhus när de inte har stroke och hjärtinfarkt, sånt som storsjukhuset ska klara, då skulle det också bli mera plats på sjukhusen. Sen finns det vissa sjukhus som behöver fler platser. Stockholm, där jag är verksam, vi har utökat med 250 platser. Men jag tänker, det är hela den här strukturen så som ni vill att det ska bli. Som du säger, Stefan, så har man sagt det länge att det borde bli. Och sen har vi en 21-åring som aldrig blir sig själv igen. Mm. På grund av att det ändå var så här. Det begås misstag i vården. Och jag kan inte se vad som hände i Linköping, men det är oacceptabelt med alla vårdskador som är undvikbara. Även en sådan skada som hade kunnat behandlas tidigare. Jag kan också se att mycket av läkarnas tid och även sköterskornas tid går åt till administration. Och det är ganska dåliga IT-system som stöder att ha information om patienterna. Många sitter istället... Men det kan väl landstingen som du basar för ordna bättre IT-system då? Ja, det här är något som man jobbar för fullt med landstingen gemensamt. Okay. Men det tar väldigt mycket tid för personalen som istället skulle kunna användas direkt till patienterna. Arvin Jarolaj, du är också läkare och har sammanställt en bok nyligen med berättelser från norr till söder om hur det ser ut. Är John ett undantag eller tycker du att han är del av mönstret? Han är del av mönstret och jag kan säga så här att det här sker över hela Sverige. Och det är inte isolerat till bara hans fall. Utan från Kiruna till Malmö så pågår missvård utan bara dess like. Och jag tycker det är väldigt intressant att Birgitta sitter här och säger att det är på grund av vårdskador som vi har behov av fler vårdplatser. Det är extremt anmärkningsvärt. För vänta lite. Varför är det så att det begås vårdmissar inom vården? Det är för att vi har antalet vårdplatser minskat rejält de senaste 20 åren. Vi har minst antal vårdplatser i hela Europa. Kan ni förstå att patienter då lokaliseras ut till andra specialistenheter och inte får den vård de behöver? Över 3000 patienter dör årligen som resultat av missvård. Det är om 2 fullsatta flygplan hade kraschat i Sverige varje månad, år ut och år in, och ingenting gör någonting. Och du säger att på vårdplatsbristen är på grund av vårdskadorna. Men faktum är att vårdskadorna uppstår på grund av platsbristen. Då får Birgitta svara på det. Det är precis tvärtom. Om inte vårdskadorna uppstod, då skulle vi ha mycket fler lediga platser på sjukhusen. Någonting är fel när man får så pass mycket vårdskador. Det handlar om att ha bra rutiner, bra kompetens på de klinikerna där man möter. Men så det är vad är felet? Du säger, du sitter här och säger att det är vårt fel. Du sitter här och säger att det är jag, Stefan och alla som jobbar inom vården och knär på golvet. Är det vårt fel för att ni har dragit ner på vårdplatserna? Jag tycker det är anmärkningsvärt att du sitter och säger så här.
Sjukvården har ständigt fått mera resurser, mer läkare, mer sköterskor. Men vi kan fortfarande göra mera för att förbättra kvaliteten i sjukvården och minska vårdskadorna, minska vårdrelaterade infektioner. Det skulle ha en påtaglig effekt att det blir mera utrymme på våra sjukhus. Sen kommer man på några ställen att men någonting kan ni göra fel som läkare på andra också. Ställen. Till exempel att göra mer av förplanerade operationer på andra enheter utanför storsjukhusen. Det här känner jag igen om igen. Från år efter år så har ni pratat om det här och jag har sett det. Jag har suttit i ledningsgrupper, jag har jobbat med de här sakerna och det har inte hänt någonting. Det här fungerar inte. Någonting är kardinalfel i den här situationen. Du säger vårdplatser, bristen gör att precis det här sakerna händer. Ökade skador, ökade infektioner, alla de här. Vi skickar runt, jag sitter själv som bakjour och sett att de skickar runt patienter fram och tillbaka till Akademiska sjukhuset, alla olika ställen. Och man blir mörkrädd när man ser vilka vårdnivåer det finns. Claes-Håkan Björklund vill jag höra med. Du är ansvarig för patientsäkerheten här i Västra Götaland. Men också läkare, kollega kan man säga till de här. Alltså det är jättetråkigt att höra Björns historia här om compartmentsyndrom. Jons, förlåt mig. Mm. Och varje gång en vårdskada inträffar så är det ett misslyckande. Och det drabbar patienten. Men ser hårt. Du alltid lika svart det Stefan drabbar... och Arvin? Nej, jag gör inte det. Visst är det så att vårdskador ger upphov till längre vårdtider. Men det är också så att varje överbeläggning på våra avdelningar ger en liten ökad risk för en vårdskada. En vårdskada kan oftast inte bara säga att nu är det överbeläggningarna som är orsaken till detta eller nu är det bristande rutiner, utan det är ju en kombination av flera olika faktorer. Varför accepterar ni överbeläggningarna då, den här ständiga platsbristen? Ja, vi accepterar inte. Alltså, vi jobbar varje dag på olika sätt för att försöka minska överbeläggningarna. Den här våren som har gått har varit hemsk, särskilt här i Västra Götaland. Vi har haft jättemycket överbeläggningar. Och det har drabbat patienter, det har drabbat vår personal. Varför ökar ni då inte antalet platser så att alla får plats? Ja, det är inte så enkelt. Borde inte Sverige ha råd med det? Om man säger så här att Sveriges sjukvård befinner sig i samma dilemma som hela västvärldens sjukvård. Vi kan inte lösa problemen genom att bygga fler avdelningar och ha större institutioner. Vi kan titta lite grann bara på grafiken. Vi har statistiken här. På nya sätt. Ja. Men jag vill bara visa det, för att Sverige ligger ju faktiskt, om vi nu pratar om västvärlden, så kan vi jämföra hur många vårdplatser det finns. På annat håll så ligger Sverige i bott med 2,7 vårdplatser eller sängar då per 1000 invånare. Man tar bara, Frankrike har mer än dubbelt så många och Tyskland mer än 3 gånger så många vårdplatser. Ja. På vilket sätt är det samma dilemma då som vi har? Ja, dessa siffrorna är lite grann svåra att jämföra för man har olika sjukvårdssystem. Men samtliga länder i Europa befinner sig i utvecklingen att man kan inte lösa problemet med en åldrande befolkning med allt fler möjligheter för sjukvården att göra insatser och lösa det genom att bygga fler sjukhus. Du har sagt till oss att man inte kan tänka att hotellen eller att sjukhusen är som hotell, att man inte kan liksom checka in på sjukhuset och stanna där. Vi behöver sjukhus för den avancerade vården och vi har stora delar av sjukvården där vi kraftigt har kunnat minska vårdplatsbehovet och alltså, vi kommer att behöva fortsätta att göra det för inte, att kunna bedriva jag håller inte den med vård om som den verklighet som jag ser på golvet, det stämmer inte överens med det du säger. För jag har tröttnat på att se patienter i korridorerna med kisseflaskor i händerna, blottade inför besökare. Jag har tröttnat på att fylla mina äldre patienter med morfinpreparat för att skicka hem dem snabbare för att ni ska få bättre statistik i era böcker. Det måste inse att vi har koncentrerat oss allt för mycket på ekonomi och sidosatt de medicinska behoven. För sätter du dig ner med patienten, pratar med patienten, håller honom i handen, då inser du att de är inte siffror i en budget. Och det är då när vi inte pratar med våra patienter, när vi inte har tid för våra patienter, det är då vi begår misstag och vården blir ineffektiv och dyr. Så jag håller inte med om det du säger. Den dagen... Ja, dagens. Ja. Den dagen jag kan redovisa noll överbeläggningar, då är jag nöjd. Du, inte förrän dess. Det är ju så här att vi har ju en... Situationen är att ni löser problemet precis åt fel håll och jag har ju sett det här under 10 års tid. Vi drar ner, ni säger att ni gör allt för att minska överbeläggningar. Ni måste börja i rätt ända, det vill säga istället för att lägga ner platser, vilket man exempelvis gör på Akademiska, där jag jobbar på Enköping,
för att budgeten inte håller, vilket gör att patienterna ligger längre. För att det är otroligt ineffektivt att ha överbeläggningar och för många på akuten. Det funkar inte. Så då stänger man platser, man stänger mottagningar för att man har inte pengar kvar i budgeten. Vilket innebär att det blir ännu längre vårdtider. Man måste, det finns dessutom studier som väl visar att har man 85%, exakt 85% någonstans där på beläggning, då blir det mer effektivare, billigare vård, mindre vårdskador. Och då är det ju fullständigt orimligt att man hela tiden minskar det här på grund av kortsiktiga mål, vilket man har. Man har märkliga såna här styrmoment vad det gäller pengar. Ingen hänger med, alla tappat sugen. Och empatin försvinner från Birgitta, de som jobbar. Hur kan det låta så här olika? Vem av er har rätt här när ni beskriver svensk vård? Man kan faktiskt göra två saker samtidigt. Både bygga ut vårdplatser för vissa patientkategorier. Så det behövs och sen fler? Minska. Ja, Stockholm kommer att utöka med drygt 800 platser de kommande fem åren. Men ni håller på att bygga. Men får jag prata till punkt? Om du väntar så ska du få prata efter mig. Men ganska mycket kan man göra i dagkirurgi. För 50 miljarder kronor bör man kunna göra i framtiden. Nu tror jag ingen hör. Nu tror jag ingen hör här. Vi får ta en i taget. Inte mig. Han avbryter mig. Det är maktmissbrukat. Säg färdigt då. Ni håller på att bygga där. Ja, vi håller på att utöka med 850 nya platser de kommande fem åren. Men det låter väl ändå bra? Det är det som inte stämmer. Nya Karolinska har det som ni planerar att bygga med 50 miljoner miljarder skattekronor har 30% mindre vårdplatser. Och det ska förse den åldrande befolkningen om 10, 15, 20 år. Hur tänker ni då? Då har du fel i sak, för att vi kommer att bygga på ett hus som var tänkt att vara 3 våningar till 8 våningar för att få 90 ytterligare vårdplatser. Så det kommer att vara... Det blir väldigt mycket siffror här, känner jag, för men alla oss. Från det vi håller på med samtidigt är ju att göra mera saker i dagkirurgi. Patienterna har mindre risk att få infektioner. Idag kan man operera starr. Man kommer hem efter 2-3 timmar. För 20 år sedan låg man inne 1-2 veckor. Man kan göra väldigt många andra ingrepp med dagkirurgi. En modern sjukvård behöver inte sängplatser helt enkelt. Man behöver inte sängplatser. Man gör idag ballongsprängning av kranskärlen. Man ligger kanske inne en dag. Förr när man såg upp hela bröstet för att kunna åtgärda kranskärlen. Då låg man inne 2 veckor. Det är ju inte bara klagomål på svensk sjukvård, ska jag säga. Mona, du har varit väldigt allvarligt sjuk och... Som helhet så är du nöjd patient. Ja, jag är väldigt tacksam att jag bor i Sverige och har fått tagit del utav den sjukvård och den kompetensen som vi har. Jag fick besked om bröstcancer för ganska exakt ett år sedan. Och 12 dagar efter mitt besked så var det operation. Och sen följde cellgifter och strålningar. Och det har liksom... bara gått på räls och man har fått höra till forskning. Och jag du är en av de här patienterna bakom de toppnoteringarna som Sverige har. Ja, på du just nämnde detta. Cancervården just här också, att vi ligger i topp. Och jag har känt ett väldigt stort förtroende att man verkligen får ta del av den senaste forskningen och de senaste medicinerna. De rasande läkarna som slutar då, vad känner du som? En stor sorg. Och jag har ju också, jag räknar ut själv att jag har haft 12 onkologer under det här året. Så att visst att det finns ju jättemycket, men det är ju en problematik med åldringsvården och detta. Och sen har vi cancervården som jag har erfarenhet av, där jag är otroligt tacksam att jag bor i Sverige. Jon är ju inte 90 år gammal. Han är ju 22 och han har råkat ut för någonting som man inte får råka ut för i någon modern svensk sjukvård. Jag förstår inte riktigt hur vi kan acceptera att en ung persons liv går till spillo på det här sättet. Vi har förstört hans liv. Sjukvården har förstört hans liv för att vi inte kunnat ta hand om honom på ett säkert sätt. Hur kan vi då tillåta det här? Och då kanske det är värt att ställa frågan. Vi kanske inte vill ha världens snabbaste vård. Vi kanske vill ha världens säkraste. Men du har sagt också, Arvin, att det får kosta vad det kostar vill. Alltså, om vi säger så här. Landstingen lider av resursbrist. Och så är det. De säger att vi får mer och mer pengar varje år. Faktum är att staten har minskat skatterna med nästan 180 miljarder kronor de senaste åren. Och eftersom staten inte har något Henrik ansvar... Henrik som före detta moderat riksdagsman, får det kosta vad det kostar vill. Nej, det är klart att rädda Jon, du har fått många namn här, det var Björn och Jon, men Jon? Ja, nej, jag beklagar verkligen och tycker det är väldigt synd om dig och att du har råkat ut för det här, för jag tror som doktorerna här att
Det skulle du inte ha behövt göra om allt hade fungerat som man önskar och tycker vore ideal. Måste vi då ha en dyrare vård i Sverige? Jag tror det är möjligt. Man måste tänka sig det. Samtidigt som vi hör att diagnosformer, behandlingsformer och så vidare har utvecklats väldigt mycket under de här åren. Men när jag satt i landstinget i Stockholm 6 år, 2 perioder, så känner jag igen ändå lite av de här. Det var 85-91. Mm. Då känner jag igen lite av den här diskussionen. Den var aktuell då också. Med köer och överbeläggningar och så vidare. Stefan, så jag tänker bara... Hur, på vilket sätt hjälper det framtida Jonnar eller Mona och sådär att du lämnar yrket? Nej, jag gör ju det med stor sorg och hoppas på något vis att kunna ge tillbaka det här. Det är ju så att i min grupp av läkare egentligen den tid som jag gick på 90-talet och blev så kallad specialist och expert då, så är det vi som ska, egentligen och min generation då, som ska ge tillbaka till yngre läkare som är under. Och jag lämnar det här, så jag mår ju jättedåligt för att jag är tvungen att göra det. Men jag pallar inte. Är det fler av dina kurskamrater som har lämnat? Det finns ingen av de som gick med mig på Akademiska sjukhuset som jobbar aktiv inom akutsjukvården. Och det säger rätt mycket. De som vad gick ska med till mig... för att du ska ge dig en ny chans? Du har gjort det en gång, sa du. Ja, jag har försökt och jag har jobbat väldigt intensivt. Vi måste få till den här rimligheten. Och precis som ni säger så finns det fantastisk sjukvård i Sverige på toppnivå. Och det är det man specialiserar sig på. Man tittar nu kommer bara vi att försvinna ur rutan. Tack, stort tack för att ni alla var här idag. Välkomna tillbaka om en vecka. Tack så mycket. Tack så mycket. One green V-neck jumper, 2 fawn shirts. Can we wear a skirt? If you don't mind rats crawling up your legs. Kimberly, come back here with my supper. Hey. Welcome to Pasture Farm. This is where you get your hands dirty. The enemy could be closer than you think. You better look at this then. You've got to go back. You've got more questions than the Gestapo. Land Girls. Ny serie start lördag 18:15 i 2:an.